Hej. Yes, då blir det en liten film på det här istället för en föreläsning i klassen. Och då tänker jag dela upp den här filmen i tre bitar, varav varje bit kommer att avslutas med en fråga som du kan antingen fundera på och skriva ner svaret själv, eller diskutera med en kompis och skriva ner svaret tillsammans två och två. Det kan ni göra vilket som passar dig bäst. De här tre svaren på de tre frågorna som det kommer att bli mejlar du in till mig och så blir det dagens närvaro, tänker jag. För då har du ju genomgått lektionen. Vi börjar med att repetera lite snabbt vad vi pratade om förra lektionen. Jag har pratat lite grann mer om PR, public relations. Och det är ju då motsvarigheten till reklam. Man behöver både PR och reklam, för det båda de två grejerna påverkar kunden när den står och ska köpa någonting till exempel. Reklam är ju då information om produkten eller tjänsten. Och PR, public relations, det är all annan information som man vet om företaget. Och ja, till exempel då, tycker man inte om företaget men de har en jättebra produkt så kanske man ändå väljer att inte köpa produkten för jag tycker inte om företaget. Eller vice versa, att ett märkes väger tyngre än att produkten egentligen är speciellt bra. Det finns ju ganska mycket grejer som går sönder. Så man har köpt hyfsat dyrt ändå bara för att det var ett visst märke på det. Och det här är då den så kallade intressentmodellen. Och poängen med den hade jag då för att visa att det finns massvis med olika typer av folk som ett företag behöver ha en relation med. Som man gärna vill ska vara positiva till en. Och de här olika grupperna, de bryr sig om olika saker. Så att man måste jobba på olika sätt mot alla de här olika grupperna. Finansvärlden till exempel, de vill ha information om delårsrapporter och inköps statistik och planer för framtida utveckling och inköp och sånt där. Vad ska vi ta mer? Nyhetsmedierna till exempel, de kommer ju aldrig att bli din vän så kanske på företaget. Men om man har en bra relation till dem så kanske de ringer mig och frågar om någon journalist ska skriva en artikel om skolan och gymnasieskolan. Och så känner de mig så kanske den journalisten väljer att ringa mig och ställa de här frågorna. Vilket gör att Inger Segelstedts gymnasium får lite minireklam kan man väl säga. Genom att nämna sitt sammanhang som förhoppningsvis då är ett positivt sammanhang. För att de ville ha något citat om ja, vad tycker ni om det här nya lagförslaget eller något sånt där. Men där har jag ju pratat om. Och det är någonting som man kan analysera och ja, då tar vi nästa. Tre olika bilder av företaget. Jag hoppas att ni greppar den här biten. Det är alltså hur man tittar på företaget. Och det som ni är mest vana vid att titta på, det är företagets image. Eller personens image kan också vara. Eller organisationens image. Eller en varas image till och med. Och det är alltså den bilden som allmänheten har om varumärket. Och den kan ju stämma och den kan vara förskönad och den kan vara sämre än verkligheten faktiskt. Identiteten är den bilden som är den verkliga bilden. Det här är alltså sanningen och den är svårast att hitta. Där krävs ganska mycket undersökningar och statistik och räknande och så vidare. Och det är väl den som kanske forskare tittar på kan man väl säga. Det är inte ens säkert att företaget själv egentligen har riktigt koll på sin identitet. Utan att man hittar på lite efterhand för att ja,
skapa sin profil. För profilen, det är så som företaget vill bli sedd. Och det är det som jag ska fokusera på idag. Profilskapandet. När det gäller de här tre bilderna så kan jag till exempel säga att det finns företag som har en bättre image än vad de förtjänar. Då har de varit väldigt duktiga på att jobba med sin profilering. Och folk har en väldigt positiv uppfattning om dem. Problemet är ju då ifall den här identiteten börjar lysa igenom på ett eller annat sätt. Till exempel att journalister börjar gå in och syna lite sömmarna och så vidare. Då kan raset bli riktigt hårt. Om det är så att man har levt på en lite för hög image. Justin Bieber och Britney Spears är två sådana exempel på en image som inte klarar av att hålla sig på den nivån som den blev uppblåst till. Sen finns det faktiskt precis tvärtom. Det finns företag som kanske har en image av att vara väldigt gammalmodigt och tillbakasträvande och inte i tiden utan ur tiden, eller vad vi ska kalla det. Men i själva verket så kanske deras forskning ligger på den absoluta spetsen och deras arbete är egentligen det mest high-end som finns. Men de misslyckas med sin profilering, de misslyckas med att få ut det till omvärlden. Och det kan ju faktiskt få förödande konsekvenser i slutändan, tyvärr. Så, varumärket då, ja. Varumärket är en del av profilen och är en väldigt viktig del av profilen. Det är de nycklarna kan man säga som en organisation eller ett företag kan använda sig av för att bygga upp sin profil och förhoppningsvis få en bra image. Så här såg det ut förr i tiden. Man gick till handelsboden, gick fram till disken och sa jag vill ha ett kilo kaffe, tack. Och så fick man det uppskopat från en tunna ner i en brun påse. Och här ser vi ett gäng påsar som ligger, vi vet inte riktigt vad som är i. Och hon som har köpt det vet inte exakt vem som har rostat kaffet och exakt vilken kvarn som har malt mjölet och exakt vilken bonde som har mjölkat fram mjölken och så vidare. Ja, okej, det ligger kanske inte någon mjölk i någon av de där pappersförpackningarna. Det hade man med sig en liten hink och gick och köpte. Efter ett tag sen då som folk blev mer köpkraftiga, fick mer pengar för de hade mer arbete som inte var på en egen gård. Det vill säga att vi slutade vara självhushållande. Så behövde vi gå och handla mer och mer. För att vi odlade det inte själva, vi jobbade med annat och fick pengar istället. Och då kunde man inte ha en sån här butik längre. Man hann inte med att expediera folk. Så man började lägga ut sakerna så folk fick gå och plocka själva. Och då började företagen som sålde grejerna tänka att ja, men nu stiger ju konkurrensen här. Så nu vill jag gärna att folk ska veta vems kaffe det är de köper. Om de tycker om den så kanske de väljer den igen och så vidare. Och då började de att trycka, göra färdiga förpackningar med sitt märke på eller sitt namn på. Så att folk skulle veta att oh, det här är ju vanliga som är sand och den tycker jag om, det vet jag. Och så började varumärkena att byggas. Och i början var de inte speciellt bra. De visste inte riktigt hur de skulle hantera det. Men idag så kan man bygga upp ett nytt varumärke på jättekort tid. De är superexperter på att fästa in ett nytt varumärke i folks panna. Så idag går det jättefort att bli ett stort varumärke från ingenting. Ett varumärke är ju alltså då det som skiljer det ena bruna malda kaffet från det andra bruna malda kaffet. Och det kan vara väldigt mycket grejer som tillverkarna har lagt på bara för att det ska skiljas. Och jag kommer att gå igenom en lång lista på vilka sådana grejer man lägger på för att skapa upp sitt varumärke. Men först vill jag bara nämna det här med att det är ett immateriellt värde. Immateriellt, alltså inte materiellt, det är inte fysiskt, man kan inte ta på det här. Men det är väldigt värdefullt.
Och ett exempel på att ett varumärke är immateriellt är då när Volvo köptes upp för 50 miljarder av Ford. För jag vet inte exakt när detta var det slutet på 90-talet, början på 2000-talet eller något sånt där. Det var ett tag sedan nu. Men 50 miljarder var ju fruktansvärt mycket pengar. Och det var inte så att grejerna egentligen var värda så mycket pengar. Alltså de bilarna som stod i fabrikerna och byggnaderna och sånt där. Det var inte det som kostade 50 miljarder, utan det var själva ryktet, själva märket Volvo som kostade pengar. Lite nyare exempel, när de lanserade Facebook på som ett aktiebolag, så aktieägare kunde köpa upp det, så var det också för en sån här fantastisk summa pengar. Och det var ju absolut inte så att de där ettorna och nollorna som Facebook bestod av kostade i sig så där jättemycket pengar. Det var några serverhallar någonstans som kostade en slant, men pengarna var då det här immateriella värdet, att ryktet, märket var värt så mycket. Ett jättenytt exempel på det där är ju när de sålde Minecraft nu för en hel fantasisumma. Han som byggde Minecraft, han är ju ja, miljardär idag på grund av det. Och det är inte så att han har investerat miljarder i Minecraft, utan det ansågs vara värt så mycket helt plötsligt. Här har vi exempel på 2013 års lista på de största varumärkena i världen. Och det är då Interbrand, som det är en internationell organisation fast USA-baserad, som har gjort den här listan. Plats nummer ett, Apple. Google, plats nummer två. Plats nummer tre, Coca-Cola. Plats nummer fyra, IBM. Och det är jag inte ens säker på att alla vet vad IBM är. En gång i tiden så var det mer känt faktiskt. För de gjorde datorer och sånt där. Men numera säljer de inte så mycket reda datorer. Utan nu bygger de mer nätverk till företag. Och bygger upp datorsystem och sådär. Så att de är väldigt stora inom företagsvärlden, men som vanliga kunder har vi inte så mycket med dem att göra. Microsoft, plats 5, General Electrics, McDonalds, bla bla bla, lite bilar kommer här. Disney, plats 14, Louis Vuitton, 17, alltså en märke, klädesmärke, mode. Titta här, plats 21, tjo, Sverige. Och plats 26, tjo, Sverige. Ni kan gå in här i topp 100-listan. Den här powerpointen som jag håller på att visa här, den finns ju uppe på SharePointen. Så vill du titta på hela listan så är det bara att gå dit. Till SharePointen, så kan du gå in här och klicka på länken själv, så kommer du fram. Då är det den här bilden. The Illusion of Choice. Det här är då amerikanska företag, men det finns även svenska. Naturligtvis, som är paraplyföretag, koncerner heter det. En koncern är alltså ett företag som äger andra företag. Och de här koncernerna, de skapar illusionen av att du väljer mellan olika varumärken när du står och väljer mellan olika grejer i butiken. Och ja, du väljer visserligen mellan olika varumärken, men pengarna går till samma företag bakom det här varumärket. Och här är då en lång lista på massa märken som finns. Vi kan ta till exempel Coca-Cola då. Coca-Cola äger Monster. Kanske inte alla kände till. Fanta kände ni ju till att de ägde kanske. Och lite sådär. Här borta har vi ett företag som äger både Whiskas, Pedigree och Royal Canin. Och Pedigree och Royal Canin är ju hundmat båda två väl.
som man definitivt upplever som två olika företag, men pengarna går helt enkelt rakt till samma ägare. Den ägaren äger även Uncle Ben's ris och alla de här chokladen, M&M, Milky Way, Twix, Mars och Snickers, Bounty. Poängen med detta är alltså att ett storföretag väljer att ha flera varumärken som ser ut att konkurrera, men de gör det inte egentligen eftersom att pengarna går till samma ägare. Och här finns då ett svenskt exempel. Och nu kommer vi till uppgift nummer 1. Jag skulle vilja att ni går in på den här www.orklafoods.se. Orkla Foods är en matkoncern i Norden, Sverige och Norden, som äger många olika varumärken vad gäller mat. Och då, nu skulle jag vilja då att gå in på den här adressen. Och så funderar du på varför gör storföretagen så här? Varför väljer koncernen att ha flera varumärken på samma sorts produkt? För här kommer ni se att det är faktiskt samma sorts produkt. Till exempel kaviar. Där de har två helt, som vi upplever, helt olika varumärken. Men det är samma produkt. Varför väljer företaget att göra så? Det är fråga nummer 1 idag.